Kom upp här. Kom upp här. Ja. Kom här då. Ja, oj. Hej. Hej. För kameran. Come on.
håller du i kameran. Nu håller du för kameran. Håller du för kameran. Så, oj. Ja. Så fin han är. Så fin han är. Ja. Så fin han är. Slut. Nej, men du håller ju för kameran. Kom, kom. Ja, så. Det här är...